C'est le squid. Allah. Ah non, je fous pas. Là, ouais. Du kan fixa det. Den sidan här du kommer se grejer. Det syns det. Nej, kolla. Matchens lirare. Homme du match. Contre Sirius. Homme du match. Ouais. Bazooka. Han är trött. Il est fatigué. Ouais. Travail, entraînement, träning. C'est ça. Okay. Buy some stuff. Yeah. Okay. Some food. Now you big man. Now you pay. Huh? You have card, everything. Huh? You blip everything. Huh? Bank ID, perfect. No problem, you go. No problem. Huh? You see, no problem. Huh? Handlar lite med Bazumana här. Så han får köpa lite mat, lite pasta, ris och lite sådana saker som kan förvaras i skafferiet. Right. Sen mjölken och brödet och de där, det får de köpa lite själva dagligen. För det går ju ut snabbare helt enkelt. I like rice and rice, pasta. Yeah. Today we go. Okay, let's go. Okay. This is the shoes in Ivory Coast. Yeah. This is special Ivory Coast. The best shoes Ivory Coast. Everybody knows them. Tack så mycket. Varsågod. Mall. But I know your LSKD. Mickey bro. Emerdin. Yeah, my bro. What's up, Une chanson de Hammarby, tu connais? What's up, une chanson. Yeah. Ebi, Sola. Hammarby. Davy, som är Hammarby. Davy, som är Hammarby. like. Den ska jag vissla alltså. Det blir ändå första steget där de är så unga och bor själv, handla och hela den biten. Hålla det rent och så vidare. Som inte alltid är lätt faktiskt för de här grabbarna. Man har sett lite olika saker. Men det är ju inte bara för dem. Det är vilken 18-åring som helst tror jag. Oavsett om man är född i Afrika eller inte. Så. För det är även väldigt nära till Årsta. Vilket också är viktigt. Ibland åker vi även till Skärholmen kanske om de vill ha liksom lite mer afrikansk mat. För det finns lite affärer där som kanske har saker som man använder i afrikanska köket helt enkelt. Så ja, det är väl lite det man gör, som vi ska göra idag. Och som jag hjälper dem med helt enkelt. Sen är det lite allt annat runt omkring som alltid görs. Där det alltid behövs något. Så mannen som jobbar i det tysta om man säger så. Så att helheten ska funka och alla mår bra. Både A-laget, HTFF och hela tränarstaben. Så att det är väl lite min roll i allt det. I början så fick man ju typ visa hur det går till. Hur det funkar här liksom. Att antingen blippar du eller så går du till kassan och då får de göra som överallt liksom. Men nu har han lärt sig själv. Nu han kan butiken, han köper sitt bröd om man vill ha. Och ja, nu kommer han ta kanske lite baguette. Lite elfenben fransman som han är. Ouais. Ouais, mais ça c'est la même chose. C'est la même chose. Ouais. C'est limpa, den. Ouais, ça. Ja, den gillar han. Den gillar han mycket. För det är inte lätt för dem att komma hit utan mamma och pappa och helt plötsligt lära sig hur livet funkar. Så att det glädjer en när man ser att de gör det här och sen 1, 2, 3 år i alla fall. Att de går vidare i karriären. Och när de når nya nivåer likt en som jag en gång i tiden fick ta hand om och hjälpa. Och Dillon. Då blir man väldigt glad. Alltså. Det värmer hjärtat. Så är det. Ah, ça marche pas. C'est ça en fait. Il dit, Ok. quand c'est comme ça. Donc, trouve un autre. Soit là, soit là-bas. Tu trouves. Après, il faut que tu trouves les bonnes pommes. Et il y a mangue. Tu veux mango aujourd'hui? Le mongol. C'est très bien. 3.
Faut dire en La français. boutique. La boutique, non? Ouais, la boutique africaine. Afrikanska butiken. Ja. Ja. Köpa lite saker från hemlandet. Tu vas acheter quoi? Vad ska du köpa för något? Bon, des bonnets rouges. Bonnet rouge. Oh, Ouais, bonnet kondenserad specialmjölk. Okej. Que vient y voir des spaghettis aussi, des pasta. Är det köttbullar? Des Köttbullar. boulettes de viande. Ouais, Avec la ça même que vient plus ou moins 15 quoi. Jag kan ta 15 stycken minst köttbullar. Det är gott. Ouais, En Sudan dit det är gott. C'est ouais, bon. de good. Det är gott. Mycket gott. Mycket good. Ouais, c'est là gros ça. T'as déjà gros? Grana, Vita, Hamabi. Voilà, voilà, tu dis ça c'est fini. Bon, de la mer, voir les débits. Så som man ser derbyt. Ça serait pas facile, hein. Ça serait Det kommer inte vara lätt. comme ce qui entend, ça serait un grand match. Det är en stor match. C'est un match tant entendu ici dans la ville, non? Det är en stor match här för Stockholm. Här Mais i c'est staden. que c'est Hamabi qui gagne toujours. Nej, han vet. Det är Hammarby som alltid vinner. Hammar-vibe på honom. C'était pareil face à Djurgården au début, mais Det var samma som säkert mot Djurgården. j'ai dit bon, c'est un derby, c'était Det är en derby. mon premier derby. Så det var hans första derby liksom. C'est vrai qu'il avait joué d'autres matchs, mais Det är face à un sant. Han hade derby, spelat andra matchen men derby, il n'avait jamais joué ça, han non? hade aldrig spelat det. Donc au début, il y avait un tout Så petit peu de pression. I början så var han kände lite så här, lite nervös. Mais une fois qu'il est monté sur le terrain pour faire le chiffrement, Men så fort han gick upp på plan och började värma upp, il a dit bon, là c'est parti. Hein. då kände han okej, Il n'y a, let's plus à- il go. y a plus à faire de pression. Det finns ingen press nu. Nu är det bara att köra. On gagne ou on gagne. Vi vinner eller så vinner vi. Et voilà. Gröna, vita. När jag C'est kom, par rapport au climat là-bas. då var det vädret. Ouais, c'est ça qui m'a beaucoup fatigué. Là. Det var jobbigt. Det var jobbigt. Sinon, pas ça. Depuis l'année Annars, passée que j'ai Förra arrivé året, när jag var här på prov à Hamabi, i Hammarby, tout le, la mère se comportait avec moi. Ils savaient så que, som de var med mig, et tous, ils avaient un bon comportement. alla var snälla. Donc, ils me sont vite adaptés à eux aussi. Så det var lätt att anpassa sig. Liksom. Väldigt lätt. Ouais, souvent même, ici les plus, Ja. même sans porter un Oftast. équipement, d'Hamabi, d'autres m'appellent Om jag pour inte ens har tirer Hammarby-grejer des photos avec moi. så vill de ta foton med mig och Bon, bilder. la dernière fois, j'étais en Förra ville. gången så Après var jag la, i stan. après la prière, Efter att vi hade bett j'ai efter moskén croisé des jeunes qui voulaient så prendre träffade jag några ungdomar. des photos avec De moi. ville ta foton. Et Liksom, puis, ils bilder. ont même commencé à chanter même. Så började de sjunga till och med. Ouais, en tout cas, tout va bien, tout va Ja, bien. allt är bra. Et tous me prennent comme De les petits tar mig frères. som deras lillebror. Le coach aussi, le coach Coachen en också. Belgique même, il me montre des De trucs visar que je mig dois améliorer aussi. saker som jag måste Ce qui est bon förbättra. et ce qui n'est pas bon. Det som är bra och det som är inte Par bra. rapport au coach aussi, il me motive toujours De à motiverar mig donner le meilleur du monde. att ge det bästa av mig själv. Liksom. Depuis que j'ai arrivé, puis maintenant c'est plus pareil. Puis au début que j'ai Sen jag arrivé, kom i början, c'était très difficile même. då var det svårt. Je suis venu trouver des gens qui étaient déjà Jag kom hit au niveau. och det var många som Donc var ils på savaient hög qu'ils nivå. devaient travailler encore plus. Så jag var tvungen att jobba Même si c'est qu'ils ne hårt. sont pas encore arrivés, mais Så jag har inte kommit dit, et absolut sans, inte. et sans moi qui progresse Men jag känner att chaque jour que je vais entraîner. varje gång et à jag går chaque på match. träningen så känns det bättre och bättre och jag utvecklas. Han C'est såg vrai. alla andra göra mål Avec les supporters, il dit och gå med supporterna och så. j'espère que je vais hoppades célébrer han ce but avec eux aussi. Han någon dag också Et skulle c'est pour ça, dès qu'il est marqué, ça le få directement. göra det. Men det var därför när han gjorde mål så sprang Sen han réfléchir direkt. comme un Han fou. tänkte inte ens. Som en han bara sprang dit till supporterna liksom. Till och med innan. Le coach et Naïm m'ont Coachen parlé och Naïr. que tu dois marquer maintenant. De Que sa till mig, que du måste göra le mål. prochain match, tu dois marquer. Nästa mål, du måste göra mål. Plus personne m'a dit, ça dit ok, après, que Då je sa vais han marquer. okej, inga problem. Och så kom det. Bon, il a remercié pour tout le nom Jag tackar dem för allt. de la manière qu'il m'accueille ici, Så som de tar emot les oss. joueurs qui montent envers moi, Glädjen de ger mig. leur comportement. Deras sätt att bete Avec, je sig. me sens comme si ici avec det ma propre famille. Det Même. känns som min egen familj. Il a remercié pour tout et j'espère que ça Och continue. jag tackar verkligen och jag hoppas det fortsätter så. Resta Bayern. Passa Bayern! Et de 26%. Força Bayern!